Someone set us up the bomb. Det är vad som gäller i Rainbow Six Siege i den nya säsongen. Och vi ska börja med att banna kartor, vilket kommer bli jättekul. Vilken av de här vill jag inte spela? Alltså jag vill ju helst inte spela. Alltså kanal kan jag tänka mig, så konsolet kan jag faktiskt tänka mig att banna. Därför att de andra två kartorna har inte samma beroende av en Fracture Fermite Breach, om vi säger så. Medans konsolet har det i garaget. Bank är intressant, någon av de där kartorna som faktiskt inte har blivit reworked ännu och ändå håller sig fräsch. Konsolet har ju sina problem, men okej, okay, så de väljer att banna Jackal. Jag vet inte riktigt vem vi ska banna på attack. Jag vet inte om de har tagit bort så att jag inte kan se vad andra bannar, men jo då. Ja, då var det någon som bannade Zero bara för att på defensiven så vill jag banna Clash utan någon tvekan alls faktiskt. Det är en Mira-ban kan vi faktiskt ta också. Mira är så jävla störande att spela mot. Och vi ser helt enkelt se om de tar hand om Clash-banen, vilket de förhoppningsvis gör. Och då bannar de Echo. Inte så förvånande. Helt okej banlist, helt enkelt. Första vändan, vi är på attack. Jag tänker spela Thatcher. Jag tänker ta min AR-33. Jag tror jag kör ett 1,5 scope på den i sådana fall. Sådär ja, då får vi se. Jo då, vi har Ace som Ace och Fermite. Snacka om att vi inte kommer sakna Hard Breachers. Tur det i alla fall. Saknas fattas på att vi skulle ha Hibana också. Således. Double. Copy all. Ja, för de är inte här i alla fall. Å andra sidan, man brukar vänta lite mer källan. Så. Ja, de plockade min drönare, typiskt. Får se vart de andra väljer att spawna också. Affirmite valde att spawna med mig, så a bomb must be located and defused. Jag tänker ta den här vägen. Kan vi hålla utkik genom att avancera här. Drönare kollar hitåt. Parkerad och klar. There's a bandit on the wall, but I think I can shoot them out. Drone up. Just coming live. Fire in the hole. I'm on the bandit wall whenever you want. Okay, yeah, I'm coming with. I got a Fermite here, otherwise. Gathering intel. Let's out. Corridor is clear. I got a drone on the corridor. Setting a sequence breach. It's gonna be small, but it's the best I could do from up there. You
located a bomb. Another one behind you, Thermite. EMP. Nice, well done. You have dropped the diffuser. Stock. Or no. Paper. Bandit. Bandit dead. The diffuser has been recovered. Room on your left, Thatcher, maybe? Got him. I'm planting. Keep me covered. Rosé. Well done. Op 4 neutralized. Mission successful. They'll have to nerf Thatcher harder than this if they want to stop me. At least he's not banned as much. Silver linings, silver linings. Oh, somebody left. Yep. Ja, vi får helt enkelt göra vårt bästa. Jag tyckte den där breachen fungerade väldigt bra. Vi fick den täckning vi behövde. Vi befann oss i skydd. Vi fick planten. Ja, jag har ingenting emot det. Vi fick ju för sig på en assist på en av dem, men det är en mindre detalj i sammanhanget. Ja, de är inte där uppe igen i alla fall. Are they going basement? Located a bomb. Okay. Them are upstairs right now. Probably getting hatches. Maybe one of them will stay up here. Insertion. Yeah, Kibana can go hatch, and I'll probably go with Thatcher servers. Proceed to bomb's location and defuse it. I'll join you in. There's somebody spawn peeking from. Copy all. Never mind, he just left. There's a goo mine on blue stairs. There's Legion blue stairs. Conference room is clear. They have barricaded the hatches. Welcome back, Samo. I'm placing a drone for the corridor. Rashid, this game is Rashid. I'm crashing because there is an Apache. Don't worry. One guy's in archives. Sorry. The diffuser is no longer in your possession. One friendly operator remaining. Mercury, Legion boosters. Guys, sorry for the crash. Alltså, jag får väl vara så här. Okej, folk kraschar. Men han behövde liksom inte störa med den förbannade ursäkten. Liksom, det händer. Som jag ser så var ursäkten bara distraherande när vi behövde ha mer kommunikation. Nåväl, jag tänker inte säga någonting mer än så. We need to locate a bomb. Vi rullar inåt. Men kan i alla fall inte vara i källan längre i alla fall så. One of them is on the top floor. They're probably top floor anyway. Jo då, det verkar som att de valde det här stället igen. Your drone has found a bomb.
insertion in 5 seconds. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it. Det faktum att han har valt Hibana gör att den breach som vi gjorde förra gången kommer kunna äga dem betydligt enklare nu. Did you destroy the mute jammers? No, nope. Let me know shoot, when. I just one tapped him. I've destroyed one of them. Device is going dark. That should be enough. It's disabled. Open the right wall as well. EMP out. Open the left one as well. Tango down. Someone is at the ground floor with Valkyrie, with C4. Okay, last one on site, on B. On ping, one ping. Ping number one. One stairs, one ping. Behind the couch. Oh, come on. Please. 1 out of 4 remaining. Nice. The last one is in stairs. I'm getting spotted. 9 bomb, I think. If you can get me, that'd be great, but don't go for me if you can't. We can't do that. On the site B. Bomb. Oh, why? Changing mags. Suit. Go out, BB. Vi får se om... Nej. She's in the doorway. We're... Last. Alltså mellan... She's on B. She spotted me. Yeah, I don't nice see try. No problem. Those Valkyrie cams are... Det var ett snyggt försök i alla fall. Jag ger honom det. I got spotted. Och den där C4:an de hade placerat ut var jävligt seg för egen del. Jag kör no vote, låter dem bestämma det. Jag har faktiskt inte kört dock på jävligt länge. Det är dags nu. Så kör vi 1.5-skopet på hans MP5. Barrels. Muscle break. Sådär. Så agerar vi lite support. Helar upp folk. By the way, I think the Valk just got an ace. Secure the bombs. Alltså det här nya reinforcement-systemet som innebär att man kan använda fler reinforce än... Det är fantastiskt. Alltså att det finns en reinforcement. Så då leker vi lite anchor här då. Kanske borde ha kört suppressor i alla fall, men... Snyggt!
Enemy scan incoming, starting the clock. Oh my god! Doctor, can you help me? I'm out! Gotta reload! Yeah, come down here and I'll help you. Yeah, I'm coming. Over space. Yeah, over here. Reloading! Cover me! Another one. Thank you very much. Done. Vi kan hoppa här i hissen. We're running open area and upstairs. That one is something. Zofia is downstairs outside kitchen. Do we know if they compromised the objective? Changing mag. I'm watching server. There's no one here. Blue stairs, Zofia. I think soon. Enemy drone moving into scan. Starting timer. Possibly on me. On me, Sofia. Jag vet inte vart Frenchy är någonstans bara. Fan också. She has 1 HP. Don't peek. I didn't peek, she pushed me. Sofia's upstairs. Bra, då får vi fortsätta så här. Varför kan jag inte se hur lång tid det är kvar på rundan? Well, they have A right now. 15 seconds left. Enemy scan inbound. Starting your timer. You might be planting during the drone. Bomb. 5 seconds remaining. Bomb for last operator. Nice. Intressant att det hette You're out of time när... i alla fall. Vår snövite dock lyckades i alla fall klara sig rätt bra här. Vi kör no vote. Jag tror faktiskt vi kör rook den här gången. Lite variation. Och jag vill ställa om. Rook får tydligen 2.0 siktet. Det var generöst. Now I'll do spawning, okay? Proximity alarm kan vi köra också. The Great Equalizer. Förhoppningsvis. Secure the bombs. Pick up the plates or I'll shoot you in the face. Located a bomb. Protect it. Device activated. Device set. Device set. There's a drone on site. Copy. That's one. Don't know where it is. Where it is. 10 seconds to insertion. Alltså från att det känns som att man har få reinforcements så känns det som att man helt plötsligt har alla de reinforcements man behöver. Oh my god. Vi har de reinforcements som är okej. Jag fattar inte om han vill att det skulle avbryta eller inte så. Ett proximity alarm där. Ett proximity alarm där. Så. Ja, nu önskar jag hade haft impact grenades, men någon har redan öppnat ett hål där så. What the fuck? Help me, please. Oh my god, no, guys.
A bomb has been located by op 4. Wallbang. Oh my god. Aim. Reaching. Two in the spot. Be careful, Lisa. IQ archive on thing. I just see a fan anything. Compromised. Fianti runner. Ace as well, Maestro there. No, you saw him. Nice. I think there's one with me. Alltså, jag frågade mig så dog, så skulle Ace ha dött där. Eller åtminstone blivit wounded. Alltså, MP5 är ett väldigt stabilt vapen. Du får väldigt mycket eldkraft downrange. Men ja. Jag får hoppas på att mina... Down to 15 seconds. 10 seconds to go. Ah, kom igen, Maestro. Op 4, last stop standing. Glancing, behind the desk. Glancing. The bomb diffuser has been successfully deployed. Är det ett mot ett? Ah, fan också. God damn. All friendlies have been neutralized. Why didn't you push? He was planting. You could have gotten off of it and shot me. Oh yeah, very true. Easily. Ah, ja. Vi får helt enkelt hoppas på att vi kan hålla nästa defense i alla fall. No. Why? No, see you. Office. Jag kör mute då. Secure the bombs. Jag gillar det här siktet. Ser konstigt ut på en MP5K, men jag gillar det i alla fall. Located a bomb. Protect it. 10 seconds. Vi ser till att ha lite reserver här. Alltså jag vet ju att Mute nu tekniskt sett är starkare eftersom Thatcher nu inte kan förstöra hans jammers. Men ändå... Ja, det var lite synd att de valde att barrikadera mellan objektiv bara, men ja. Vet inte om jag fick drönaren eller inte, men förhoppningsvis så tror hon nu att jag står och pikar där. Vilket jag inte riktigt har någon avsikt att göra, givetvis. Ja, här hade vi inte någon bra vinkel, eller vad säger ni? Så där. Du får använda en till om du måste, Thatcher. One more in open area. Vi tar den där, så ja. Let's see upstairs. I got caught in crossfire.
lie on top of square. The other one is stuck. I don't know who it is. One op four remaining. Nice. Okay. I think it's your natural. Don't peek. Vigil, bridge here. Jag är så glad över att jag lyckades kontra Thatcher i alla fall. Just nu så... Jag önskar bara att de inte spelade så jävla aggressivt bara. Yeah, he put a claymore. I need someone to come help me, maybe. Nice. Four eliminated. Mission successful. Verkar som det blir overtime. Vilket jag inte har någonting emot. Det är faktiskt ett bra tecken på en jämn match att det blir overtime. Det betyder inte att jag heller ser... Alltså jag ser ju hellre att det blir 4-0, men matcher som går till overtime är i alla fall jämna, så... Men det var... Alltså fiendens Thatcher måste ha varit väldigt, väldigt frustrerad där. Och det tar jag med den stoltheten. Secure the bombs. Oh, soap dispenser. Trevligt. Vi kan tvätta händerna. Guys, since quarantine is cancelled, you better pass by one of those soap dispensers and wash your hands. 10 seconds left. Jammer activated. 5 seconds. Vi kan sätta jammers där och där och... You must protect your frågan är om det kommer... vi sätter en barrikad då istället. Ooh, nice. Let me greedy. Jag kan inte stå här. Hej, something. Vi får helt enkelt placera oss så att de spränger. Mana bridge square hatch. Vi har inte ens barrikaderat de hatches vi... De vi borde, om vi ser så. Det intressanta är att deras möjligheter att göra saker ökar ju i och med det att de har öppnat hatches där. Where is that? Might be a gun, eh? Maybe. They're all above hatches. Alright. Just don't peek. They want us to peek. Yeah, they're... Hibana dropped. They're on A. Kom igen. Vart har vi dem? Last operator standing. Jag ser dem fan inte.
Men tydligen ser de där borta vid trappan. I'll see about flanking stairs. On ping. Ping one. 15 seconds left. Kan du snälla dö? Blue stairs. 10 seconds to go. Ah, ja, jag missade. Jag borde ha skjutit henne. Men snacka om att det var verkligen en pile-on där. Alla skulle helt plötsligt bara skjuta på henne. Ah, ja, men då satte vi, då kör vi Thatcher dem. Visa dem hur en EMP-granat ska kastas. Vi rullar, för vi har en drönare. Ja, basement. Drone has found a bomb. All right, don't all push in from where we pushed last time from electrical. We just got annihilated there, so. I'll do front street. Yeah, we can just like go from top down, just drop, get secure top floor, and then just go down. And then get access to blue stairs. 5 seconds. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it. Okej, om Ace vill hoppa ner dit så. Jag har dessutom defusen, så om defusen är här så är det bara bra. I'll run ahead. No one in server right now. I can just walk right into server and no one will stop Let's me. Let's do it. I got the diffuser. Watch out for blue. Someone blue. Okay, there's yeah. EMP'd. I think. It's gone. Just push one. Rifle breaching activated. I'll do the plant. Thermite, can you run me in? One guy behind the bomb on me. Copy. The diffuser is no longer in your possession. Oh, kom igen alltså. Där har vi verkligen en skillnad på vad jag såg och vad han såg. För i min värld så Everyone fick han något... Everyone should be on the site right now, or on the site. There's no one in server, Thermite. I think there's someone open area, but I'm not sure. Alltså Jäger borde ha dött där. No one's in server still, you're just on there. The only person on the diffuser is Jäger right now, and he's behind the bomb. Jäger is 50% HP. Som sagt, jag skiter fullständigt i... Jag, by any right, så ska ju ägare vara död. I don't know why I thought you were Jaeger, but... Mute to, elevator. Kom igen, grabbar, ni kan ta det här. Holy shit, okay. On bang. Nice, Simo, nice! Yes. Mission successful. Nice win, guys. My first game in a while. Sorry if I was bad, but thank you. Don't worry about it. Nah, you were fine. Jag behöver tydligen aktivera textmenyn igen. Bra början. Får jag väl ändå säga. Med 4% så får vi
Inte. Herregud.